Fluid Worker 100. En enkel och kostnadseffektiv lösning på ett betydande problem i industrin. Den ger processvätskor en längre livslängd utan att hälsofarliga biocider behöver användas. Verkstadsindustrin drivs mot allt högre produktivitet, där bearbetningen kräver avancerade processvätskor. Förr eller senare är det vanligt att vätskorna angrips av bakterier, vilket påverkar både produktionen och arbetsmiljön. Kostnaderna för ett byte är betydande. Här är ett exempel på hur det kan se ut för en typisk maskin. Tömning och rengöring. Produktionsbortfall. Ny vätska. Avfall. Det traditionella sättet att stoppa bakterietillväxt har varit att tillsätta biocider. Biocider är starka gifter som dödar mikroorganismerna i vätskan, men som också riskerar att påverka de anställdas hälsa. De främsta exponeringsvägarna är genom huden och via luftvägarna. De vanligaste biociderna har blivit, eller är på väg att bli, klassade som cancerogena eller allergena. Enligt EU:s arbetsmiljöbyrå kan hälften av de arbetsrelaterade sjukdomarna härröras till användningen av farliga kemikalier. Därför genomförs nu stora förändringar i lagstiftningen, bland annat med syfte att skapa säkrare arbetsplatser. Biocider är en av de grupper av kemikalier som regleras extra hårt och som därför blir svårare att använda. The landscape of users of metalworking fluids from a health and safety perspective is changing dramatically. As a formulator, we're looking at more bioresistant additives to use and at the same time working with new technologies such as UV to resist bacteria growth in fluids. Fluid Worker 100 är ett kompakt och komplett system för att kontrollera och förhindra bakterietillväxt. Den går snabbt och enkelt att installera. Anslut medföljande slangar och fyll på vätska. Anslut elkontakten. Vrid huvudströmbrytare och tryck på start. Fluid Worker är nu igång och reducerar bakterier. Fluid Worker baseras på UV-ljus och är anpassad till opaka vätskor med låg transmittans. UV-ljuset förstör bakteriernas DNA så att de inte kan föröka sig. För att minska underhållet är Fluid Worker utrustad med ett automatiskt rengöringssystem som säkerställer en kontinuerlig hög effektivitet. Vi använder Fluid Worker i produktionen genom att vi renar skärvätskan och tar bort bakterierna. Skärvätskefrågorna är ju väldigt betydelsefulla för SKF då, genom att vi vill ju minimera påverkan då, framförallt på personal och yttre miljön. Då. Fördelarna med att vi använder Fluid Worker är ju att det går åt mindre skärvätska och minskar risken för eventuella allergier och mindre transporter och mindre destruktion. Fluid Worker 100 håller bakterier under kontroll, säkrar hög produktivitet och förlänger vätskans livslängd utan att exponera anställda för hälsofarliga biocider. Förutom en förbättrad arbetsmiljö återbetalar sig Fluid Worker snabbt.